Varje år får närmare 50 miljoner människor sepsis, det som i folkmun kallas blodförgiftning. Dödligheten är hög, mellan 20-40%, i vissa fall ännu högre. Och trots årtionden av forskning fortsätter sepsis vara en av de vanligaste dödsorsakerna i modern intensivvård. Jag heter Inger Persson. Jag undervisar och forskar i statistik vid Uppsala universitet och har en bakgrund inom läkemedelsutveckling. Tillsammans med två alumner från Uppsala driver jag ett projekt som handlar om att förutspå vilka patienter inom intensivvården som riskerar att utveckla sepsis. Med hjälp av den algoritm vi utvecklat kan vi ta tillvara information som finns dold i mängder av data, sammanfatta den och hitta mönster som kan vara svårt för läkarna att se. Det här innebär att man kan upptäcka och behandla sepsis i ett tidigare skede och därmed också minska dödligheten dramatiskt, i förlängningen även på andra avdelningar än IVA. Vår CE-märkta algoritm behöver integreras med vårdens olika elektroniska journalsystem. Vi har därför tagit fram en plattform som gör det möjligt att skapa unika integrationer, men som också kan utvecklas med algoritmer som kan förutspå andra akuta sjukdomstillstånd. Min förhoppning är att vår innovation ska kunna förbättra både hälsoekonomiska aspekter som livskvalitet hos patienten och kostnadseffektiviteten i sjukvården. Ja, och såklart rädda liv och förhindra allvarliga komplikationer eller konsekvenser av sjukdomen genom att upptäcka den tidigare. Det känns fantastiskt att vår innovation faktiskt har den möjligheten.